Det roligaste var själva konserten, så länge det varade. För det är därför man gör det på något sätt. Eller jag gör det. Just det ögonblicket, det var kul. Det var riktigt kul. Och att se att det funkar bra. Det funkar hur bra som helst. Mycket bättre än jag kunnat föreställa mig.
Det här regnet kom som en hjärtinfarkt ungefär. Lika plötsligt då. Med nästan samma effekt, ska jag säga. Hade avbrottet kommit någon annanstans i stycket, det hade varit mycket svårare att göra. Någonstans i själva bygget, i pjäsbyggen eller föreställningsbygget som vi har tänkt, var att orkestern skulle representera hovet och publiken skulle representera folket. Som en tanke. Och solisten, prinsen, pendlade däremellan, precis som han gjorde i pjäsen, för att folket var verkligen för Hamlet. Och när publiken var med, först när de verkligen tog Hamlets sida och hans parti, det var precis som det var i pjäsen. Men sen när alla vände ryggen och Hamlet blev landsförvisad. Och i vårat fall så var det att publiken gick, orkestern gick och han stannade kvar. Så att det rimade väldigt bra med pjäsen också. Men på något sätt, jag vet inte, när himlen öppnar sig och vatten kommer därifrån under en väldigt laddat och känslig ögonblick, så tänker man att det måste finnas en poäng från ovan